Tove, ja? Hur är det att ha en levande legend som mamma? Det är spännande. Hur ofta tänker du på det? Ganska ofta faktiskt. Uh-huh. Ja. I Hitfabriken ska vi återigen uppmärksamma Siv Malmqvist. Men vi ska göra det på ditt sätt kan man säga. Tove, du har fått välja ut dina favoritlåtar av din mamma som du har närmast relation till. Hur var det? Det var jättesvårt. Hon har ju gjort så otroligt många. Mm. Mm. Är det några låtar som du tror kommer förvåna dig som lyssnar? Ja, det kan det nog vara. Ja. Det är inte hennes vanliga. Det är inte de helt uppenbara? Nej, det är det inte. Nej. Spännande. Min mamma Siv Malmqvist finns ute nu på Spotify och på andra poddplattformar.